God morgon och varmt välkomna till morgonsoffan i Smedjebacken. Som jag alltid tycker och som vanligt så har vi en intressant soffa. Idag är den fulladdad. Det är ett brett spektra på det vi ska få lyssna till. Bara intressanta ämnen. Därför så ska vi köra igång så jag hälsar världens bästa Julia välkommen. God morgon och varmt välkomna. Visst är det lite julstämning den här morgonen här. Fantastiskt härligt att komma och gå och se granar som är pyntade och röda dukar och ljus på borden. Ja, och så är det ju fredag. Och det är lönedag. Och det är en svart fredag. Det är Black Friday. Och det är väldigt märkligt att de lägger Black Friday på en temadag som idag är en köpfri dag. Så temadagen 25 november är en köpfri dag, men det är också Black Friday. Så är det, ja. Och vi ska gratulera ett namnsdagsbarn. Oj, det är ju jag. Katarina är mitt mellannamn. Katarina har namnsdag idag. Grattis till mig och Katja. Så känner ni någon som har namnsdag så får ni fira det också idag. Ja, vi har en spännande morgon. Vi ska prata om hur vi kan spara pengar och vi ska prata om hur ni kan hjälpa ungdomar och vi ska prata om etableringar som är på gång och vi ska prata kommunikation, så vi kör igång. Och då tänkte jag att vi börjar med att presentera David. Det är så sällan han får utrymme här i programmet. Det här är min tekniker och det är han som ser till att vi kan titta på morgonsoffan i eftermiddag på kommunens Facebook. Mår du bra, David? Ja. Härligt. Nej, så är det. Man kan inte vara beredd på allt här i livet. Så är det. Jag säger varmt välkommen fram till våra två första gäster. Och då ska vi prata om unga ögon. Så Helena och Josefin säger jag varmt välkommen fram till. Då ska vi få på den där till dig. Och vet du vad? Den där stolen har jag lagt en servett. Vet du varför? Jag trodde att den var lortig. Nej, David... Det kan man inte tro, men det är han som faktiskt bestämmer över alltihopa här och mig. Och kameran ligger inte så bra på den stolen. Så nu syns ni mycket bättre för de som ska titta på oss i eftermiddag. Då ska vi se. Vem av er är det som är rektor? Det är jag. Josefin heter jag. Josefin. Och på vilken skola? På Kyrkskolan och Vadskola i Söderberke och Vad. Jaha, okej. Okay. Så det är två skolor? Jag jobbar tillsammans med en rektorskollega, så vi har ett gemensamt utbildningsområde. Okej. Från förskolan upp till år 9. Okej. Och du jobbar som? Studie- och yrkesvägledare. Just det. Både på kyrkskolan och på Bergaskolan i Smedjebacken. Okej, så det är två ställen också. Ja, det är två högstadieskolor. Och nu är det något projekt här som ni håller på med som vi vill marknadsföra för att vi vill ha er hjälp här i publiken. Och det projektet heter Unga ögon, är så? Och då får ni berätta vad det är och varför. Okej. Unga ögon är en återuppväckt idé som vi testade första gången i början av 2000-talet. Där vi vill att våra ungdomar ska få en mycket bredare bild av vad Smedjebacken som kommun har att erbjuda. Mm. Och samtidigt erbjuda företagare och arbetsplatser överhuvudtaget att få tag på framtida arbetskraft. Mm. Så Unga ögon går ut på att vi parar ihop företag och en liten grupp ungdomar som ska göra en presentation av företaget sett med unga ögon. Mm. Spännande. Jättespännande. Och på vilket sätt kan företagen vara med och hjälpa till på det här viset då? Ja, vi behöver ju såklart företag där ungdomarna kan få göra, alltså gå ut och göra lite praktik, ställa frågor och arbeta tillsammans med en representant för företaget för att sen göra en presentation på en mässa i april. Mm. Och det här tänker vi att det ska återkomma årligen varje vår. Och vad är det för ålder på de här ungdomarna?
De går i år 8, så de är 14-15. 14-15. Och hur lång tid avsätter jag? Hur lång tid är praktiken om jag tar emot en praktikant? Alltså, själva förberedelserna för mässan, det har vi tänkt 3 dagar. Och det är inte 3 dagar för en ensam företagare, utan man kan träffa eleven dels om de kommer ut på företaget. Det tar någon timme, man visar runt, pratar om grejerna. Och sen att man kommer ut och kanske coachar dem under arbetet en stund. Resten sköter vi på skolan. Ja, så det är inte att man ska ta emot en praktikant från 8 till 5 en hel vecka? Det är ju tanken att vi ska få till det efteråt sen. Att de kanske kan få tag på praoplatser, för det är också ett av våra uppdrag. Vi har ju uppdrag i lagar och förordningar där vi ska visa upp närområdet för våra ungdomar. Och det har varit lite si och så med det. Det har inte varit så superenkelt att få tag på praoplatser. Nej. Så inledningsvis så handlar det om att man ska ta emot en ungdom till sin arbetsplats, visa runt den och berätta lite hur mitt yrke ser ut och hur det går till. Och sen steg 2 då, var med på mässan eller? Ungdomarna är med på mässan. Ja. Förhoppningsvis så vill vi att företagarna också är med. Mm. Självklart. Eller att de åtminstone slirar förbi och säger hej när ungdomarna står där och presenterar företaget. Ja, så det är ju inte någon jättestor insats egentligen. Vi hoppas ju att ungdomarna ska göra det mesta av jobbet. Men just det här att de får en fördjupad bild av ett företag och det blir ett samarbete. Mm. Och förhoppningsvis tänker jag att företagarna får någon slags möjlighet att presentera vad finns det i Smedjebacken? Vad har Smedjebacken att erbjuda? För vi har ju svårt att få våra ungdomar att stanna kvar också. Det är många som flyttar, pluggar och det är ju positivt. Men vi vill ju att de kommer tillbaka hit sen. Såklart. Som arbetskraft. Och då är det ju ett bra sätt att visa vad vi har att erbjuda här. Ja. Så egentligen nu då så handlar det om att man tar kontakt med er och säger att det här kan jag ställa upp på. Att vi tar emot en ungdom och ägnar några timmar åt den och förklarar att vad det är för bransch och yrke. Och sen förhoppningsvis kan det leda till att det så småningom då blir en praktikplats där. Ja, vi hoppas ju det. Vi hoppas ju att det här hänger ihop sen med praon som kommer för 8:orna lite senare på våren. Mm. Och sen också en prao som kommer för 9:orna på hösten. Mm. Så att vi får ett fördjupat samarbete och vi får praoplatser till våra elever. För det har varit svårt att få till det också. Ja, men det är ju otroligt viktigt. Jag vet inte om ni tänker efter själva, men jag minns vart jag hade min praktik när jag gick i 8:an. Mm. Och vad jag lärde mig och när jag inte gjorde rätt, så att säga då. Det var på MQ i Karlstad. Och jag var så himla trött så jag gick ner och la mig i källaren och somnade på golvet där. Och det var inte populärt kan jag säga. Man lärde sig saker på den där praktiken. Ja, så är det. Nej, men ni får ta kontakt med tjejerna här då. Redan nu på morgonen. Och om man är digital tittare, vart hör man av sig då? Om man tänker att jag tar gärna emot en ungdom eller 2. Ja, så kontaktuppgifter finns ju på våra skolors hemsida, på kommunens hemsida. Så kan man ju kontakta mig och Josefin. Och så har vi Lena Karlsson som är biträdande rektor på Berga som också tar emot. Jag skriver ett brev som ska ut till alla företagare om det här. Att det faktiskt finns en vinst för företagarna också. Mm. Ska de kunna påverka eleverna till att välja rätt så behöver de få veta att det faktiskt finns bra jobb i Smedjebacken också. Mm. Och ungdomar tror jag i alla fall, jag lyssnade mer på min praktikhandledare än vad jag lyssnade på mina föräldrar. Ja, och det kan också vara så att de lyssnar mer på praktikhandledaren än vad de lyssnar på syven. Så kan det också vara, ja. Ja, men härligt. Tack snälla. Då vet vi mer om projektet Unga ögon och hur ni kan vara med och hjälpa skolan och våran framtid. För det är ju det ungdomarna är. Precis. Tack snälla för att ni kom. Tack. Tackar. Ja, nu ska vi lära oss lite om kroppen och knoppen och vad kiropraktorer gör. Så att jag säger varmt välkommen fram till Robert, Tobias och Peter som ska få berätta om hur deras sammanslagning av företaget har blivit. Välkomna fram! Ja, och hur gör vi nu? Ska de sitta i knä på varandra eller kan han sitta här, David? Det går bra nu när ni är 3, säger han. Ja, vad härligt. Välkomna. Det ska finnas en mikrofon till här. Nu får ni berätta vad ert företag heter.
Jakobsen Karmala kiropraktik heter det. Jakobsen Karmala kiropraktik. Kiropraktik. Och det kommer av att ni heter så. Precis. Jag heter då Peter Karmala. Det här är Robert Jakobsen. Och så har vi Tobias med som massör också. Ja, och du fick inte med ditt namn. Nej, vad taskigt. Jag är inte färdig än. Jag hoppas på det. Ja, precis. Vi är inte färdiga. Vi får se vad det här kan bli så småningom. Men ni var inte heller sammanslagna från början. Ja, det, tittar man historiskt så är det lite roligt för att vi är ju sammanlänkade. Jag är ju åldermannen i det här gänget då. Mm. Så att det började med att Peter var patient hos mig och jag lyckades få honom intresserad av kiropraktik. Det slutade med att han gick sin utbildning och sen när han var klar så fick han Tobias som patient som varit intresserad av kropp och det här och så har han nu utbildat sig så att. Så grejen är att om man kommer till er som patient då kan det sluta med ja, att man är med i företaget. Ja, det kan bli så. Det kan bli så, ja. Härligt. Ja. Men då måste jag fråga, vad är en kiropraktor och vad gör en kiropraktor? Det är kanske inte alla som har helt fullt koll på det. Det är ganska så stor skillnad på en kiropraktor idag mot vad många tror att kiropraktorer en gång var. Alltså, från början så är det liksom, en kotknackare och man går till en kiropraktor och lägger rätt kotor som har hoppat fel. Mm. Och så låter det nacken. Så låter det hemskt och så blir man livrädd. Och så är det ju absolut inte idag. Utan vi ser oss väl mer som hälsocoacher idag. Alltså det är så väldigt vitt och brett där vi sysslar med. Vi jobbar med sömn, med kost, med träning och aktivitet. Och sen såklart har vi liksom vår specialitet. Det är ju ledjusteringar och liksom optimera funktionen i kroppen för att liksom, ja, stimulera läkning, hela den biten. Så att vi gör väldigt mycket. Och de som ska komma till oss, det är som vi satt och pratade här lite innan, så här, ja, det är ju egentligen alla. Vi har ju byggt upp ett samhälle som inte är skapat för människokroppen egentligen. Det är alldeles för mycket stillasittande. Vi har arbeten som sliter mer på kroppen än vad det bygger upp. Och man behöver liksom hjälp med att rehabilitera och läka kroppen för det. Och iPad, mobilnacke. Och, ja. Men vem är det som kommer till er? Om man tittar på er målgrupp, är det privatpersoner eller kommer det personal från företag eller är det idrottspersoner? Eller? Det är väldigt blandat. Ja. Jag skulle säga att privatpersoner och företag, hos mig är det ungefär 50-50. Mm. Men ni pratar om att ni kan, vad gör ni till exempel med sömnen där då? Ja, alltså ofta tyvärr så är det så att de flesta som kommer idag kommer ju när de har smärta. Mm. Men man servar ju bilen och man bör serva sig själv. Bilen mår ju inte bra om man åker tills rörlampan lyser på instrumentbrädan, då är det liksom lite sent. Mm. Och smärta är ju rörlampa för oss. Mm. Så att som det är idag då med sömnen, då blir det ju att vi försöker ju få bort så mycket smärta som möjligt. Få kroppen att slappna av. Mm. Yeah. Och sen kan man då också liksom diagnostisera att ja, men det här är inget du behöver oroa dig för. Nej. Då blir man ju lugnare. Och kan man sen få folk då i aktivitet. Mm. Ja, då vet man ju att då får du frisändning av endorfiner. Mm. Lugn och rohormoner. Så att då sover man ju bättre. Men om man kommer till er och har ont, är det liksom att ni känner vad det är för fel då, eller? Ja, vi försöker ju i möjligaste mån att se vad orsaken är. Ja. För du kan ju få smärta på ett ställe i kroppen, men orsaken är en annan. Till exempel? Ja, men ländryggs smärta behöver ju inte sitta i själva ländryggen. Det kan sitta i bäckenet och du har en benlängdsskillnad och då så går det att snedbelasta hela tiden. Ja. Men jag skulle behöva komma till er, det hör jag. Ja. Vad kan det vara för fel på mig? Alltså, men om jag sitter och kör husbilen och det är mörkt så tycker jag det är otäckt när man möter bilen. Det är inte kiropraktiskt.
Nej, men jag får så sjukt ont. Kan inte du känna här? Där. Ja, det där, det tar vi åt bäsen. Ja, då kom du in i bilden. Här får jag jätteont. Och det är bara när jag kör mörkerkörning. Vad kan det bero på? Ja, antagligen att du spänner det ganska mycket. Just det. Att axlarna åker upp. Axlarna åker upp. Ska jag tänka på att ha dem nere då? Jag försöker slappna av. Kan vara en bra idé. Inte kör när det är mörkt. Det var ett bra tips. Det tar jag med mig. Där blir jag nog hjälpt. Men hur kommer det sig att du kom in i bilden då? Hur kan massage komplettera kiropraktiken? Ja, men i och med att de har... Alltså min utbildning är ju lite ett lillfinger av vad de kan i sin utbildning. Det tror jag inte. Jo, det var därför jag tyckte det var så bra. Nu får jag gå med dem och praktisera. Och jag har ju ingen panik att öppna upp liksom, utan de lär mig ju fruktansvärt mycket mer än vad jag lärde mig av kursen liksom. Det är lite som unga ögon här då, kan man säga. Ja, så är det ju. Och jag sysslar mest med muskulärt, ja. Och försöka få löst de här goda delarna i kroppen. Må bra. Må bra medicinen, så att säga. Jag brukar vara ganska hög så här då. Och det nära. Det fixar jag. Så oftast är det muskulärt det jag fixar. Men är du en sån där som när man åker till Selma Spa Plus och så somnar man efter 2 minuter så man vet inte om man blev masserad i en timme eller inte? Eller är du en sån där som man bara, aj, jag dödar honom snart om man inte ger sig? Ja, lite mitt emellan. Det beror på var du kommer för, så att säga. Ja. Kommer du med smärta så kommer du att göra lite ont. Ah, ja, nej, men jag har inte särskilt ont faktiskt. Jag kan komma till dig då och få det kan du göra. En sån skön massage också. Det kan du också få. Men när jag pratade med er i telefon så sa ni att det är en hård massage. Var det inte du som hade så himla ont dagen efter? Nej, det var jag. Det var du? Ja, men det, då... Han är lite känslig också. Ja, sen, till Tobias försvar då, så är det ju att... Ja, men ska du prova något så ska du prova på mig och Peter först. Okej. Men när det gör lite ont, då har du liksom hittat rätt knutar, eller? Ja, alltså massage är en sak. Sen har jag ju liksom en triggerpunktsutbildning som jag gick extra. Mm. Och den är ju liksom för att lösa på muskelspänningar. Just det. Ja. Så då kan, ja precis. Så man kan väl säga egentligen att det är inte den här skönhetsmassagen utan det är hälsomassage mer. Ja, ja, så kan man ju säga. Ja, just det. Men då blir ju detta ett väldigt bra komplement. Jag tänker att då kanske man först går till er och sen tar massage, eller? Ja, absolut. Mm. Och sen är det ju ett, om man tittar rent ett företagspraktiskt, och så är det ju det att vi kan ju behålla våra patienter i samma lokaler. Mm. Så att man har ju koll hela vägen. Att, ja, men har du varit hos Peter och fått behandling, ta underhållsbehandling hos Tobias. Mm. Och när han ser att nu är det krångel igen, ja, då skickar han in han till Peter eller mig igen. Just det. Du, vart sitter ländryggen som du pratade om? Här nere. Ja, för där har jag skitont. Där också. Jag håller på att flytta och jag har burit mycket. Men menar du att ena benet kan vara för kort på mig? Ja. Mäter ni det då, eller hur? Ja, vi kollar med ortopediska tester, som det heter. Ni gör det alltså? Mm. Jag måste komma till. Är det dyrt att komma till? Nej då. Inte, alltså hälsa... För jag tänker, går jag till dig, då är det ju avdragsgillt. Det kan jag ta i företaget. Mm. Men vad kostar en timme att komma till er ungefär? En behandling kostar 700 hos oss. Ja, det var ju jättebilligt. Mm. Det är ju värt, om man, med tanke på hur himla ont jag har. Mm. Hur många gånger måste jag gå innan vi kommer fram till vad det är och att det försvinner? Och... Ja, men snittet på det är ju 2-3 behandlingar. 2-3 behandlingar? Mm. Du, vet ni vad billigt det är? 7, 14, 21, det är 2100. Mm. Jag servade golfen förra veckan. Gick på 16,2. Mm. För det var liksom ok och bromsbelägg och bromsskivor och allting. Så, och serva sig själv. Jag tyckte det var en bra liknelse. Mm. Ja. Och vart finns ni? I Morgårdshammar. Morgårdshammar. På Nya Ågatan 21. Ja, och då har ni olika behandlingsrum då som man kliver in. Ja. Vad spännande. Då ska jag boka tid när jag kommer hit nästa gång. Gör det. Vem ska jag boka hos, tycker ni? Ja, men vi kör alla tre på dig. Ni kör alla tre. Härligt! Jag funderar på den där en liten stund. Men så istället väljer vi att lotta ut till er en behandling. Visst är det så? Ja. Ni ska få dra ett visitkort. Någon av er ska få prova att gå och investera och serva sig själv. Och den lyckliga vinnaren är...
Oj, nu är det något kulturfönster här. Traditionellt fönsterhantverk. Och det skulle jag behöva ha, nya fönster i torpet. Marie Melin Söderström. Grattis! Du kommer träffa de här killarna sen. Får ni behålla visitkortet. Tack så mycket. Lycka till. Så ses tack. Vi framöver. Tack, tackar. Tackar. Och ni ska få muggar här så klart. Roger ger mig onda ögat där bak. Det är jättefina koppar som det står morgonsoffan på. Så får ni ta lite kaffe innan ni börjar behandla imorgon bitti. Eller imorgon är lördag. Måndag får det bli. Härligt. Vi ska gå vidare. Det är så himla kul att prata med företagare. Och när det etableras och det växer. Och såg ni förresten på Facebook? Fredrik Rönning, är du här? Han var här. Han har gått iväg och tagit ett samtal. Den här invigningen av Hitachi. Gud vad häftigt för Smedjebacken. En annan etablering som är på gång ska vi prata om nu. Motorola AB. Så Marcus Lindeberg, varmt välkommen fram. Nu ska vi höra vad du håller på och pysslar med. Du får slå dig ner där borta då. Det känns ju lite konstigt att vi sitter så himla långt ifrån varandra. Men det blir väldigt bra på film. Ja, välkommen. Tack. Tänk, jag trodde att du hade sån här Motorola. Jag trodde du säljde olja och motordelar. Men så var det ju inte. Ja, det började väl för 60 år sedan. Min far heter Ola Lindberg då. Glad pensionär. I dagsläget. Men han började sälja bildelar och skrotade bilar. Ah, ja, men då var jag inte, då var jag inte det helt fel. Det var nära. Det var nära. Sen började han väl köra lite maskin på då Hitachi, eller ASEA. Och så blev det väl mer och mer maskiner. Och ja, då har vi, sen har vi slutat med bilskrot och sånt. Utan nu är det bara återvinning och entreprenadarbeten. Men du tog över företaget efter din far? Ja, 2007. 2007, så det har hetat Motorola hela tiden? Hela tiden, så vi fyller 60 år nästa år. Nämen. Och då tänkte vi, det passar ju bra då att kunna öppna en anläggning i Smedjebacken som 60-års jubileumspresent. Vad roligt! Ja, känns. Men vart har ni funnits fram till nu då? I Gornäs, söder om Ludvika. Okej, okay. Och ja. Nu ska ni alltså då etablera er i Smedjebacken? Ja, vi har köpt 23 000 kvadrat industrimark. Här. 23 000 kvadrat mark? Ja, jag fick inte köpa något mindre för Fredrik. Ah, okej. Okay. Ja, ja, men då vart det. Men vad ska du med all mark till? Ja, det krävs yta för sortering. Vi håller ju på med avfallshantering och då krävs det yta för att kunna hålla isär fraktioner och containeruppställning och allting sånt. Okay. Så det krävs yta. Sen 23 000, man får hoppas att man kan utveckla och att man kan nyttja 23 000 kvadrat. Så att det är lite för framtiden också. Men du, det här ligger ju väldigt i tiden. Ja. Jag tror till och med att det har kommit nya lagar och regler på när man till exempel ska riva fastigheter eller renovera. Ja. Förr åkte allting iväg i samma container, men nu måste det sorteras. Va? Nu ska det sorteras. Det ska ju sorteras upp i olika fraktioner så att det kan gå till återvinning eller förbränning eller återanvändning. Eller, ja, du har ju många, många steg som man måste följa. Så det går åt mer och mer container. Så att, men vi har nästan 400 container och flak. Så att vi har lite. 400 container? Ja. Hur stora är de? Det är allt från 6 kubik till 38 kubik. Oj. Så att vi har alla modeller. Har du såna där container som man öppnar dörrar på också? Ja. Säljer du såna? Vill du köpa? Ja. Vi får diskutera. Hela morgonsoffan går ut på nätverk och göra business. Dina business, eller? Ja. Nej, vi har förrådscontainer och sånt också. Då. Och det är ju en del av vad vi håller på med också. Vi hyr ut saxliftar och bomliftar och uthyrningsverksamhet också. Plus förrådscontainer och sånt där. Saxliftar? Ja, för industrin när du ska upp och fixa en lampa eller någonting sånt där. Då har du en elektrisk maskin som du kan. Jo, men det är någon sån som min son står på. Han är elektriker och fixar nya fastigheter i Sälen. Ja, det behöver vara en sån. Då åker han, för att det är så väldigt högt i tak. Man når ju inte dit upp. Nej, men det är saxlift eller pelarlift. Och bomliftar då? Ja, det är en bomlift som kör ut i terrängen lite mer. På utsidan av hus kan man säga. Sen har vi även teleskoplastare som vi når. Men då är det med chaufför som vi hyr ut den per timme. Då. Så. Teleskoplastare? Ja, teleskoplastare, du kan sätta på personkorg eller lyftarm. Eller dit kommer, eller vi, är det som en brandbil? Eller?
Ja, typ kan man säga. Men vi har en arbetshöjd på den största på 31 meter. Oh, jösses, det är högt. Ja, det är högt. Man ska inte vara höjdrädd. Nej, jag har mest varit uppe på 36 meter. Jaha, ja. Och då var jag livrädd, kan jag säga. Mm. Men du kom tillbaks. Ja, jag var tvungen. Jag skulle bli brandman. Och då var det i testet att man skulle klättra upp där. Och så skulle man vända sig och peka. Ja. Och där är Gröna Lund. De ville se att man inte var höjdrädd. Ja. Det var där jag föll på. Att jag tyckte det var väldigt jobbigt. Huvudligen. Ja. Men du, den här etableringen nu då? När blir det klart? När kommer ni vara på plats? Och vart någonstans? Vi fick marklov för en och en halv vecka sedan. Så nu kan vi ju ta bort skogen. Det är ju skogsmark idag. Så vi ska ta ner skogen och så ska vi börja schakta. Då kommer du tjäna pengar. Vet du vad veden kostar nu? Ja, vi hoppas det. Ja. Tur man har fjärrvärme. Tur man har fjärrvärme, ja, precis. Ja. Och vart låg det här någonstans? Det ligger ju efter Björsjövägen. Ja. Alldeles efter kanten på Björsjövägen och Nytäppsvägen. Mm. Så att, nej, men det blir bra. Och när är ni på plats där, tror du? Vi hoppas till sommaren. Mm. Men vi får se. Mm. Det är ju lite konjunkturskänsligt och lite sånt. Så man får se hur allting utvecklas i världen. Mm. Men, och vem är din typiska kund? Eller ja, det är ju egentligen byggaren, skulle jag vilja säga. Byggaren, det är ju våran stora kund. Även med teleskoplastar och saxliftar och även containrar, så att säga. Mm. Då har vi hela alltihop att kunna erbjuda. Mm. Men kan en privatperson vara en kund? Ja. Skottar ni snö också? Vad har du för adress? Det känns som att det här du ska ha skottning och en container. Ja, precis. Ja, men det är mycket man ska ha när man flyttar ut på land. Ja. Nej, men ni håller på och ja, även... Vi snöröjer och sånt där också. Ja. Mm. Så och är det kommun som anlitar det då? Eller? Nej, det är ju företag då. Det är företag som vi kör åt med snöröjning och sånt. Men det är lika med teleskoplastarna. Så med den här veckan då har vi ju hållit på med istappsbekämpning och sånt. Istappsbekämpning? Ja, istappar på byggnader och sånt. Det kan vara i centrum eller på Hitachi eller någonting sånt där. När det är farliga istappar, då lägger de ner och... Ner. Ja, istapparna måste ner. Mm. Ja, det är nu är det länge sedan. Men det var ju en pojk i Stockholm som gick åt. Ja, ja, det är farligt. Så jag intervjuade faktiskt en entreprenör som har tagit fram som värmer upp på taken. Okay. Så att det inte ska bli istapp. Ja. Mm. Så det är ett jätteviktigt jobb. Ja. Tänk vad mycket olika yrken det finns egentligen. Ja. Ja. Men du säger att privatpersoner kan vara också en kund. Ja. Om man behöver hyra en container, man kanske vill rensa lite, eller som svärmor gör nu, döstäda, säger hon. Jag vet inte riktigt vad det betyder, men då kan man hyra en container av er. Och så betalar man till er när man har fyllt den då. Ja, man får betala per kilo. Per kilo? Ja. Ja, då blir det inte så dyrt om man ska slänga lätta grejer då, typ. Nej, det blir ju, du får betala för det du slänger. För slänger du taktegel och blandat med någonting annat, då blir det ju kanske lite dyrt. Men slänger du... sängar eller någonting annat lätt så blir det ju inte så tungt. Då. Nej. Ska vi ta och lotta ut en container? Ja, varför inte? Ja, det kan ju vara så att någon behöver döstäda eller rensa eller vad det nu, flytta som jag gör till exempel. Ja. Ja, men vi drar ett visitkort. Någon av er kommer vinna. Hur länge får man ha containern då? Ja, vi kan väl säga en vecka. Ja, en vecka. Ja. Har ni något ni behöver slänga där hemma? Det blir kanske efter jul. Efter julgran och julklappspapper. Ja, precis. Och den här personen som vinner den här containern nu då, vad får den inte slänga i containern? Ja, det är ju farligt avfall då. Ja. Det måste ju gå separat. Och el? El och batterimaskiner då. Ja, och inga däck. Inga däck. Nej, precis. Ja, då får du dra en vinnare då. Och behöver ni inte ha containern, då kommer ni bara fram till mig sen. Och nu ska vi se, här har vi utesäljare. Det är tools och det är allt möjligt här. Roger Leto. Titta, du har vunnit en container. Grattis! Grattis. Då behåller du det visitkortet. Och så säger vi varmt... Jag måste bara fråga, trivs du Smedjebacken? Tror att det blir bra att ha firma här? Jag måste säga att det känns som att det är en fantastisk kommun och ha verksamhet i. Man känner sig verkligen välkomnad. Vad roligt. Jättebra. Roger Sjöberg och Fredrik Rönning och även bygg- och miljöchef Gunilla Skog. Jättetrevligt. Fantastiskt. Känns riktigt bra faktiskt. Riktigt bra.
då ska jag skicka Svenskt Näringslivsenkät till dig nästa år när det är dags att fylla i om företagsklimatet, tänker jag. Ja, jag har ju fyllt i från Ludvika kommun också, men vi tar Smedjebacken nästa år. Vi tar Smedjebacken nästa gång. Tack snälla för att du ville komma hit och lycka tack. Till. Tack. Jag kommer tack. Fram och pratar container här sen. Tack, gör det. Ja, från container och... Ja, titta här Roger, du ska ju också... Roger pekar på mig där borta. Du ska ju ha en mugg naturligtvis. Det här, de har gett mig en uppgift här som jag inte är van vid. Då blir det tokigt, så är det. Nu ska vi prata kommunikation. För vi behöver ju kommunicera ut vårt företag, vad vi står för. Så att Sebastian Dahl, han är hemvändare och kommer upp i soffan här. Varmt välkommen fram! Du kan sitta längst bort där det känns lite... Välkommen upp i soffan, säger jag. Men vi tack har ingen soffa idag. Nej. För att Vanbo har så sjukt mycket julbord. Det är så roligt att det går så bra för dem. Att det är så många som... Så vi har liksom flyttat soffan och tagit fåtöljer istället. Mm. Du berättar, är du från Smedjebacken från början? Eller hur är det? Ja, jag är född i Stockholm. Men jag flyttade till Smedjebacken när jag var 11. Så jag är uppväxt i Smedjebacken. Uppväxt i Smedjebacken? Jag säger att jag är från Smedjebacken. Ja. Och sen flyttade du ner till? Jag först flyttade till Falun och utbildade mig inom film. Och sen så flyttade jag till Skåne där jag bodde 9 år. Och så flyttade jag tillbaka till Smedjebacken nu i april. Mm. Alltså det är lite roligt. Ibland hör man stockholmska, ibland lite skånska och ibland Smedjebacken-dialekt. Ja, jo. Ja, det är många som undrar över min dialekt. Då. Ja, välkommen tillbaka, säger vi. Tack så mycket. Och du har ett företag som heter... Vink Studio gick ut med den nu i veckan, så det är väldigt, väldigt nytt för mig. Vad roligt. Och här handlar det om, jag brukar säga när jag att man är ju sitt varumärke dygnet runt som företagare. Så jag valde ju att tatuera in min logotyp här då på handleden, bara för att påminna mig själv att jag är mitt varumärke dygnet. Vet du vad det är för logotyp? Du jobbar ju med logotyper. Vad tänker du på när du ser den? Ja, jag tänker på någon form av blommor. Ja, många gör det, men det är 3 pratbubblor. Okej, okay, ja. Som står för möten och relationer och nätverkan. Och en typisk symbol för kommunikation. Just det. Och det här är någonting som du hjälper företagen med. Hela strategin att kommunicera ut sitt riktiga rätta varumärke, eller? Mm, precis. Ja, jag sysslar med kommunikation alltså och... Det handlar egentligen om att ja, hur man presenterar sig utåt, vad är det man visar. Och det är framförallt det visuella som jag jobbar med. Det kan vara allt från grafiska profiler och logotyper till... Vad är en grafisk profil? Ja, precis. En grafisk profil. Det kan man säga, det handlar om hur man profilerar sig själv visuellt. De flesta har ju till exempel en logotyp då. Och sen så har man ju ofta färger som man förknippar med sitt företag. Som är en identitet för att man ska förstå vem företaget är och vem avsändaren är i den kommunikationen som man gör med personer och aktörer utanför företaget men även liksom inom företaget. Kan man säga, kostymen lite grann. Och där hjälper du till med allt ifrån logotyper, texter, formgivning och så vidare. Ja. Men sen håller du också på med någonting som heter explainer videos. Jag kan, lite innan vi går in på det. Så, det jag försöker göra i kommunikation är att förenkla och tydliggöra det som man vill säga. När man kommer till mig så har man någon form av budskap ofta som man vill nå ut med. Ja, och det kan ju vara allt från att man vill berätta att man existerar överhuvudtaget, liksom, vilket kanske är det viktigaste. Och då tittar man lite grann på hur man gör det. Men det kan också vara så att man redan har en grafisk identitet, man har en strategi och man har liksom en fungerande kommunikation överlag. Men det kan vara ett speciellt budskap som man vill nå ut med. Man kanske känner att alla inte riktigt förstår den produkten som vi säljer. Och så vill jag förklara den lite närmare. Jag har en bakgrund inom läromedelsbranschen och har jobbat mycket med pedagogik och hur man kan guida läsare eller mottagare
för att de ska förstå det som man vill. Så det är väl liksom den stora uspen, kan man säga. Att jag tar in och sorterar bort det som inte är nödvändigt för att människor ska ta till sig just det som vi vill. Idag så har vi, alltså, vi sorteras otroligt stora mängder liksom information hela tiden. Det är ju allt från vad vi gör på jobbet till att vi tittar på sociala medier och på TV och så vidare. Vilket gör att vi blir ganska duktiga på att sortera bort information som inte känns relevant för oss. Och då, det ställer ju också krav på oss som avsändare att se till att informationen känns relevant. Och då har man olika taktiker för att göra det. Det kan ju till exempel vara en sån enkel sak som att man, när man skickar ut ett utskick, så har man liksom disponerat en text med rubriker och så vidare. Det är ju ganska vanligt, det gör vi hela tiden. Men det kan också vara att man använder sig av färg och bilder för att på så sätt guida och strukturera upp informationen. Men också få människor att känna det som man vill att de ska känna. Och det har också lett mig in på det här med explainer-videos. För rörlig media är ett väldigt bra sätt att fånga människors uppmärksamhet. Framförallt kanske på sociala medier. Det har man märkt att människor stannar mycket längre vid inlägg som har rörlig media än de som inte har det. På samma sätt som till exempel på webben. En webbsida som har rörligt material prioriterar Google exempelvis. Om du gör en sökning på Google så kommer Google prioritera din webbsida om du har rörligt material på den. Och sen är det så, i och med att vi sorterar så mycket information så blir vi också ganska trötta. Rörlig media då, eller explainer videos, försöker förenkla för oss att ta till oss informationen genom att berätta den för oss. Så någonstans handlar det om att den personen som ska ta till sig informationen ska behöva lägga ner så lite energi som möjligt på att ta in den. Vi gör det nästan åt dem. Och där finns det många fördelar med just explainer videos. Att vi förklarar i enkla steg. Så att vi sänker ribban för människor att ta nästa steg. Vilket kanske är då att ta till sig ännu mer information. Vi vill egentligen att de personer ska läsa den här texten. Men det finns en stor risk att de inte orkar det. För vi orkar inte läsa så mycket text längre. För vi är inte vana vid det. Då kan jag ha först en sammanfattande film. Som förklarar den övergripande helheten. Så kan man liksom göra den lite rolig och intressant. Och då har de redan engagerat sig i att ta till sig informationen, vilket då gör att de enklare kommer läsa resten av texten. Så att det handlar egentligen om att hitta olika strategier för att få människor att ta till sig informationen på bästa sätt. Ja, tiden går snabbt när jag tycker att något är intressant här. Men för att summera det här så håller du alltså, du hjälper kunden att nå sina kunder genom det här digitala. Ja, och precis. Titta igenom att det stämmer med allting i det grafiska och layout och färger och logotyper och så vidare. Ja. Och även rörlig media då i form av storytelling som vi pratade om. Där ICA-reklamen har lyckats väldigt bra. Ja, precis. Eller sån här explainer-videos som fastnade för mig när de visade hur man skulle tänka på att hålla avstånd. De gjorde ju såna där videos med i pandemin och hur man skulle tvätta händerna. Och jag kommer ihåg, jag tog ju till mig det. Annat än om det kanske bara hade varit en lång text. Ska vi ta och låta ut dig en timme? Ja, det tycker jag. Jag tänker att det kan vara någon som kan ha jättemycket nytta av och få lite tips om hur de kan tänka och kanske kan det bli en kund. Ja. Då ska du få dra ett visitkort. Någon av er ska få träffa ett proffs här, för det här är ju nästan en, du är som spådamer. Du liksom vet hur du ska göra så jag hittar mina kunder och mina kunder hittar mig. Varsågod och dra ett visitkort där, Sebastian. Den lyckliga vinnaren som får en timmes coachning kring det här med marknadsföring och vad kan just ni göra är... Ja, precis. Boccaccio Communication. Vi kanske är samma sak. Ja, men det är ju underbart. Underbart. Härligt. Super. Då får ni göra lite business och träffas sen. Tack snälla för att du kom. Behåll visitkortet. Ja, tack så mycket. Tack snälla.
Och du ska också få en mugg. Det är bra att du står där borta och pekar på mig, Roger. Ja, den kan jag ta. Tack så mycket. Nu kommer vi till nästa helt jätteintressanta punkten när vi ska prata lite tema ekonomi. Nu höjdes ju räntan igår igen alldeles för mycket. Så jag säger välkommen fram till Håkan, Jakob och Malin. Välkomna fram. Får ni slå er ner på alla stolar? Ni är ju också tre här. Upp i morgonfåtöljerna ska jag säga. Då ska vi se. Där har du också en mikrofon och så ska det ligga en till där. Vi gör en liten snabb presentation här då. Du, Malin Graf, jobbar på Söderberke. Nej, på Norrberke. Norrberke. I Smedjebacke. Norrberke Sparbank. Yeah. Så heter det. Och sen har vi Jakob Holgersson. Jag jobbar som energirådgivare här i Ludvika och Smedjebacke. Energirådgivare, ja. Och Håkan Söderlund. Budget- och konsumentrådgivare i Smedjebackens kommun. Så nu har vi tre proffs här. Räntorna går upp. Maten blir dyrare. Och elen blir dyrare. Nu får ni ge oss alla råd och tips ni kan. Ska vi börja med, du lärde ju mig en sak om min luftvärmepump här redan på morgonen. Ja, jo, men det finns... Det viktigaste medskicket nu det är att man... Jag är väl medveten om att energifrågan oftast är en icke-fråga i verksamheter. Att man har fullt fokus på kärnverksamheten och kunder och så vidare. Men det är bra att stanna upp och få en liten överblick och lite koll på hur mycket energi man gör av med och så vidare. Så att man stannar upp lite. Mm. Det är mitt bästa medskick. Och sen bara ringer man så kan jag hjälpa till och lotsa. Om man som företagare behöver få lite råd och tipsa dig, kostar det något om du kommer ut på plats då? Helt opartiskt oberoende. Det är Energimyndigheten som sponsrar kommunerna med den här tjänsten. Gäller det privatpersoner också? Organisationer, föreningar, privatpersoner och små och medelstora företag. Ja, för jag som privatperson, vad var det du sa till mig om min luftvärmepump? Att man aldrig skulle ha den på... Ja, du får göra vad du vill. Men om du vill ha låga energinoter så är det bra att du inte har den inställd på autoläget. Fläkten ska vara på auto. Det går bra, men inte själva inställningen på auto. För då säger man åt pumpen att den ska hålla ett visst antal gradtal och går över det och går kylan in. Så det är vanligt att man har värme och kyla på samtidigt. Så sätter jag den på auto på 21 grader. Och så börjar jag elda i bergslagskamin. Då börjar den, om det blir 23 grader där inne, då går AC:n in istället. Det blir ju jättedyrt. Jo, då ligger man med gas och broms på samtidigt. Så ni ska inte auto alltså om ni nu har en luftvärmepump. Mm. Vad är det du pratar om när du är ute? För jag vet att du föreläser och du blir bokad och kommer ut och berättar. Jag pratar om vikten av att ha koll på sin ekonomi. Ja. Och det är jätteviktigt. Och det kan vara frågor då som... Ja, allt från att kan du hjälpa mig att göra en budget, och då blir jag mest glad, för då har man inte kommit dit hän där många tyvärr är idag. Det vill säga vid kronofogden och inkassobolag. Mm. Ja. Så är till företag eller privatpersoner eller båda? Ja, jag är det privatpersoner som kommer till mig, men jag är ute och föreläser företag, skolor, organisationer. Mm. Vad är, kan man se vad som är en stor fälla, eller finns det några speciella orsaker varför det kan bli att det blir tufft? Ja, den senaste tiden har det varit alldeles för billigt att låna pengar. Man kan köpa hus och då, ja men det var bara 1,5% ränta, ja men då tar vi med oss en bil och sen åker vi utomlands också. Det är bara att bilen och utlandssemestern ska ju betalas av direkt. Ett hus skriver man ju på 30-35 år. Men det tänker man inte på, för det är relativt billigt att låna pengar. Fram till ungefär för ett halvår sedan. Nu börjar det bli dyrare. Och du, som du själv sa, så var det ju 0,75% dyrare i den här veckan. Men händer det att folk kommer och vill ta lån hos er och så säger ni nej och de blir arga? Ja, men absolut. Det är väl risk att de blir besvikna. Men vi måste ju upprätta en kalkyl när våra kunder vill låna pengar. Och är det så att en kalkyl då visar ett underskott, så måste vi säga nej. Och det är egentligen att vi är ju mån om kunden, att man inte ska dra på sig mer skulder än vad man klarar av att betala.
det är alldeles för lätt att ta ett skräplån, ett sms-lån eller andra typer av lån då. Mm. Där det inte görs samma kontroller som vi är tvungna att göra. Ja. För jag hörde någonstans att de här sms-lånen kan ha uppemot 900% ränta. Ja, det är ju inte helt omöjligt. Det är ju helt galet. Ja. Jag tänker framförallt på ungdomar också. Absolut. Ja. Det är alldeles för lätt att hamna i en skuldfälla. Mm. Man kanske inte har pengarna just den här månaden, så man tar ett snabblån. Men det är ganska liten sannolikhet att du har dem nästa månad att betala tillbaks. Mm. Och då får du ju hutlös ränta på det här lånet. Det var ju någon som gick ut i media för ett tag sedan och sa att man skulle kunna höra av sig till banken och be om att få amorteringsfritt lån när räntorna går upp nu. Men det stämmer inte, va? Nej, det stämmer inte. Nej. Vi har fortfarande ett lagkrav på amortering på bolånen. Just det, just det. Men generellt nu då, om vi går tillbaka till just med energi då. Mm. För det är ju vi är ju både privatpersoner och företag. Vad kan vi tänka på nu? Jag såg att jag har ju timpris. Ja. Jag tror det var på 3,50 häromdagen och sen var det på noll en annan dag. Och det svajar ju. Ja, ja, och där, stanna upp och titta vad man har för avtal. Och så att man får en liten överblick hur man värmer upp huset. För har du till exempel en fastighet och så har du med direktverkande el. Så elprisen har ju stuckit jättemycket med fjärrvärmepriset som du också kan värma upp huset med. Jag tror det var ett öre det hade ökat, skulle öka med från årsskiftet. Så att det är lite skillnad på vilken typ av värmekälla man har också. Hur mycket det slår. Så att det är bra att ha lite överblick på sådana delar. Och vilket avtal på elen man ska välja. Det är ju, man vill ju inte välja något nu. Det är ju sådär. Sitter man med bundna priser på kanske 50 öre. Och så går avtalet ut nu och man ska binda om. Och det ändras dag till dag nästan. Det är otroligt. Det händer väldigt mycket. Så 3,50 var det sist jag såg på fast pris. Och nu ligger det rörliga betydligt lägre. Och sen kan man även ha, många blandar ihop rörligt och timpris. Men går man över på, allting handlar om lite... Vad är skillnaden på rörligt och timpris? Timpris, du betalar verkligen spotpriset på marknaden. Mm. Och mycket handlar om vilken risk man kan ta. Att har man finansiella muskler som man kan ta risker, ja men då finns det vinster. Finns troligtvis potential i att gå på timpris. Men då behöver man ha koll och man behöver ha lite buffert ifall att timpriserna sticker. Så att har man inte lika mycket buffert, ja men då får man gå på lite säkrare alternativ. Mm. Så att, ja, nej, det är mycket att tänka på. Och, man får, ja, och det är bara att ringa och bolla så får man försöka resonera fram på vad som passar bäst. Mm. Och apropå pris, vad var det för pris du fick förra veckan? Ja, jag går alltid in på elpriskollen. Ja, ja. Det är Energimarknadsinspektionen där man kan gå in och kolla vilka avtal man har. Ja, men jag tänkte på att du har fått ett pris. Jaha, ja, du tänkte så. Ja, precis. Ja. Ja, och det vill jag att du ska berätta om, inte vad du har för elpriser. Ja, jag tyckte det var lite skumt. Ja, du tänkte, hon är så tokig så jag svarar. Nej, men du fick en utmärkelse. Ja, jag har varit jätteglad. Jag fick, vad var det för utmärkelse? Jag fick ett pris nu, för miljöpris från Samarkand här för vårt arbete med energirådgivning och sånt. Gratulerar, gratulerar. Ja, tackar. Och vad var det du fick för någonting? Ja, det var, man blir dels hedrad och så fick man, jag får ju, jag är helt omutbar så jag får inte ta emot pengar. Så du fick pengar? Ja, men vi skänker dem till Västerbeslagens naturskyddsförening. Du skänker bort dem? Ja, men det, ja, absolut, jag får inte, det är blankt nej. Nej, men jag tycker det är jättefint. Så att, ja, jag får gratulera till den utmärkelsen. Ja, varit jätteglad. Verkligen. Och du som är ute nu då och tipsar och ger råd. Har vi några tips vi kan tänka på nu? Vad stod det? Bregott 75 spänn eller vad stod det? Ja, det här är ju någonting som man verkligen får börja titta på. För jag har gjort en kalkyl och har man en villa här i Smedjebacken för ungefär 2 miljoner. Och sen är man tvåbarnsfamilj, man har en dieselbil och man har höjda räntor och man får, vad heter det, ökade elkostnader. Så är det ungefär 70 000 skattade pengar av familj och år. Det är så mycket kommer ökningen vara och det är 1% ökning och jag tror inte det stannar där. Så det gäller ju liksom att man skaffar sig en buffert om möjligt. Och där då, Magdalena tyckte ju att man ska ha minst en årslön på kontot. Ja.
Men du sa en annan summa. Ja, alltså, ju större buffert man har, ju bättre är det. Men alltså, kan man ha 2 månadslöner så är det ju okej. Då tar man höjd för om ett kylskåp går sönder, en spis går sönder och så vidare. Mm. Och sen kan man ju försöka, jag tänker vi närmar oss jul. Lite som du pratade om, måste man köpa julklapparna före jul? Jag brukar ge det här exemplet att köp en julklapp varje månad och börja i januari. Då har du 12 julklappar istället för 12 stycken i december. Mm. Och kanske presentkort som man kan nyttja på rean? Presentkort kan man köpa för 500 och sen kan man kanske få vara för 800 på rean sen. Ja. Och då ska man ju köpa presentkort hos de lokala handlarna här. Självklart. Naturligtvis. Ja, ja. Vad tror ni nu då? För att när jag intervjuade ett sånt här ekonomiproffs för ett tag sedan i en morgonsoffa, då sa de att räntan kommer gå upp i februari och den kommer gå upp i april. Men sen vänder det i höst. Men igår så tror de att det inte vänder förrän 2024. Vad tror ni? Sitter ni och spekulerar i sånt? Ja, men vi får ju prognoser och vi är ju en liten lokal sparbank, så vi får ju prognoserna från en stor bank, Swedbank, som vi har ett samarbete med. Mm. Så där tror man ju att prognosen är framskjuten lite då, så att Riksbankens prognos är ju att styrräntan ligger fast nu då, kommer höjas lite under nästa år och sen är det ju först slutet av 2025 som man kanske kan se en eventuell sänkning. 25? Ja, till och med där. Så att vi får nog vänja oss med de här lite höga räntorna som vi har nu. Och ser man historiskt sett så har det ju varit högre räntor. Det är väl kanske hårt för de som är yngre och köpt bostad de senaste åren med låg räntemiljö som tror att det har varit det normala. Men det har det ju absolut inte. Nej. Utan vi kanske är närmare ett normalt läge nu. Just det. Kan man ringa till er och pruta på räntan? Ja, men alltså det är ju individuell räntesättning, så att det är ju från fall till fall. Men absolut kan man förhandla sin bolåneränta. Så jag skulle kunna ringa till min bank och säga nu vill jag ha billigare ränta, annars så byter jag till Norrberke. Ja, absolut. Hur hård ska man vara när man ringer banken? Vi kan ju först och främst inte jämföra oss med alltså nischbanker som det finns. Mm. För de har ju inte kontorsrörelse som vi har. Nej. Vi finns ju här och vi har en bra personlig service. Vi är tillgängliga. Mm. Och det i sin tur kostar ju lite. Mm. Mm. Men vi får väl hoppas att våra kunder ändå uppskattar vår närvaro. Att man kanske får betala något högre för sin ränta då. Ja. Och det är som att serva kroppen eller bilen som vi pratar om. Att man har en bra bankkontakt också. Absolut. Ja, just det. Vad, några sista tips här nu då. Vad, jag lagar ju mat på vedspisen. Jag tycker det är jättekul. Ja. Jag brukar säga att det finns jättemycket man kan göra som man inte tänker på. Energi har varit billigt väldigt länge. Så att man inte behövt tänka så himla mycket på det. Men nu är det saker och ett helt annat läge. Men om man har bra tak i söderläge så solceller är ju ett jättebra medskick. Mm. För då helt plötsligt så kommer man in i ett läge att man tjänar pengar på de höga elpriserna. Och då kommer man in i ett läge att det värsta som kan hända då är att elpriserna sjunker och det blir längre återbetalningstid. Men det tror jag man kan leva med den kalkylen. Så. Ja, jag har varit inne på det, men de har ju sjukt mycket att göra, de som säljer solceller nu. Det går bra för dem. Mm. Hörrni, ni får nätverka mer med publiken efteråt. Vi har en fråga. Roger säljer presentkort som går i hela kommunen. Vad bra. Hörde du det, Roger? Ja. Så att du vet att du gör det bara så. Ja. Roger säljer presentkort som går att använda hela kommunen. Ja, och det kommer vi säkert lyfta på vår nästa julsoffa, tänker jag. Och slå ett slag för det. Tack för att ni kom. Ni ska få varsin kopp här. Nu kommer jag ihåg det själv utan att Roger stod och pekade på mig. Så när ni sitter och dricker kaffe. Kokat kanske på en vedspis, vad vet jag. Beställt på nätet idag när det är billigt. För kaffet har ju också blivit dyrt. Så får ni njuta med de här kopparna. Tack snälla för att ni kom för era råd. Då har det blivit dags för våran sista gäst. Och då har det blivit dags för boktipset. Så Jamila Boccaccio kommer fram här. Ninna, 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 ninna. Ninna, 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 ninna. Hej, välkommen! Ja, du får ta en mikrofon där också.
Välkommen hit och grattis till en timmes consulting med Sebastian. Det kan ju bli ett jättebra samarbete mellan er. Jag satt faktiskt och tänkte att det där skulle jag vilja ha. Du gjorde det? Ja, vad bra. Och du håller ju också på med en typ av kommunikation. Du har kommit ut med din första bok. Ja, precis. Nu får du berätta om den. Ska jag berätta om den? Ja, boken heter Innerligt och är en inspirationsbok för äldreomsorgen i Sverige. Innerligt och handlar om? Relationer och ålderdomen och livets storhet handlar den om. Aha. Så det är alltså en inspirationsbok till all vård- och omsorgspersonal som jobbar i Sverige med äldre. Har du den erfarenheten? Jag är sjuksköterska i grund och botten. Ja. Och älskar mötena med människor. Och framförallt äldre människor. Ja. Och vem är det som ska läsa den här boken, tycker du? Den vänder sig i första hand till vård- och omsorgspersonal och befattningshavare inom vården. Som inspiration till att göra något annorlunda för våra äldre. Alltså att ge av sin tid, att fråga om någon livshistoria, att liksom se och beröra människor tills den dagen när livet tar slut. Ja, för jag vill ju att min pappa och mamma ska må bra när de blir riktigt gamla. Mm. Och jag vill ju också må bra själv. Jag vill ju inte bara sitta där. Och man läser ju ibland om att de ligger i bajs och kiss och får kall mat. Och ja, det har ju varit jättemycket turer om äldrevården och det rullar sig upp på tapeten med skräckscenarion och så. Men det jag också vill fokusera på är alltså, vad kan vi göra annorlunda? Vi behöver inte gnugga upp saker som inte fungerar. Mm. Utan så här, fokusera på det som fungerar och gör det lite bättre, gör det med hjärtat. Så att, min upplevelse som sjuksköterska, jag jobbar både i äldreomsorgen och på vårdavdelning, är att vårdpersonal många gånger är så stressade och pressade. Och att man tappar fokuset på personen bakom rum 7 exempelvis. Mm. Utan det är bara tanten som ligger på larmet. Men varför ligger hon på larmet? Är hon orolig? Är hon rädd? Har hon förlorat sin make? Befinner hon sig mitt i en sorg? Sörjer hon att hon inte kan göra det som hon har gjort tidigare i livet? Är det ingen som ser henne? Alltså, alla de här grundbehoven som är vi som människor. De upplever jag att vi ibland missar inom vården för att vi är så uppe i göranden. Vi ska bocka av på listor, checklista, vi ska signera för att kunna ha ryggen fri ibland. Men så här, för vem skull går jag till jobbet? Alltså jag är förändringen för en annan människa. För att den ska få en angelägenhet att stiga upp. Alltså en nyfikenhet morgondagen. En längtan. Mm. Vad jag förstår så första kapitlen här, då gråter man. Ja, det är många som har sagt det. Att de har blivit så berörda av boken. Mm. Och många har sagt också att så här, den här boken borde alla inom vården läsa. Vilket är fantastiska kvitton. Kanske alla borde läsa. Alla. Ja, men sekundärgruppen är ju liksom alla som berörs av äldre. Och drar du det så brett så alla kommer bli äldre. Vi kommer alla vandra den vägen. Ja, förhoppningsvis. Förhoppningsvis, precis. Mm. Spännande. Och den har slagit så stort så den finns på väldigt många bokhandlar. Den gör ju det. Den finns på Bokus, på Adlibris, den finns på Akademibokhandeln. Den finns på Globe Bokhandel, Törnqvist, Hedemora. Den sprider sig lite i Stockholm också. Och häromdagen så ringde den från Malung och frågade om jag kunde komma och föreläsa för dem. Vad roligt. Så roligt. Det börjar sprida sig. Får skriva en bok till så får du kalla dig författare sen. Jag har faktiskt börjat på nästa. Härligt. Du har sån här och kan sälja här idag. Jag har ju det. Jag har ju några med mig i bilen och i vad kostar de? 269 kostar de. 269. Och då går de till förlaget som ligger bakom boken. Men den här boken, den ska lottas ut. Den ska lottas ut. Ja. Så du ska få dra en person. Mm. Så får ni väl avgöra om ni vill börja läsa den ikväll eller en annan dag om ni inte vill gråta ikväll då. För den är väldigt gripande, den här boken. Här står det Lars Olsson på Arbetsförmedlingen. Lars på Arbetsförmedlingen, härligt. Grattis. Men då finns du kvar här, Jamila, efteråt. Och man vill ställa fler frågor om boken eller om man vill köpa boken. Och jag kommer även sitta på Globo Bokhandel i Ludvika och signera imorgon. Om det är någon som vill komma upp och prata med mig eller köpa boken där. Kanske handla andra julklappar lokalt samtidigt. Ja, och passa på, för köper ni bok idag då blir den också signerad. Exakt. Då har du imorgon när du sitter där och signerar böcker, då har du den här koppen. Kan du försöka sprida att de ska ha morgonsoffer i Ludvika också kanske? Absolut. Tack snälla för att du kom. Tackar.
Roger. Vilka spännande gäster i vanlig ordning. Men det tar inte riktigt slut här innan jul. Nej, vi tänkte vi kör av tradition nu då, så kör vi en soffa i december. 16 december är vi här på Vanbo igen. 16 december. Och tänk, då kanske vi har rimstuga. Ja. Det tycker jag är jätteroligt. Mm. Så fundera på då vad ni ska köpa för julklappar. Och så, ja, tomteluver får vi väl ha, David? Ja, det måste vi ha. Ja. Fredrik kanske kommer med julkostymen. Man, ja, det är ja, den där, ja. Ja. Ja, men den är lite cool. Ja. Ja. Ja, men då så. Då får ni sprida det ordet att 16 december, det är fredag om 2 veckor, va? Ja, stämmer nog bra det. Då ses vi här igen och kanske tomten kommer. Man vet aldrig. Man vet aldrig, nej. Tack för idag, hörni. Ha en fin fredag och en trevlig första advent på söndag. Tack ska ni ha.